sedan ungefär så hade vi valkonferens i Malmö. Vi valde också att starta en kampanj då som heter Din röst räknas. Och det går ut på att vi digitalt samlar in röster inför valet. Så vi har en egen hemsida där man får gå in och skriva sin mailadress. Och då registreras det, det är som en namninsamling. Och vi ska försöka få ihop 300 000 namn innan valet. Så nu ska alla vi här inne vara med på den. Så alla tar upp sina telefoner. Ingen kommer undan. Upp med telefonerna. Och så söker vi på dinrösträknas.nu. Ska det se ut så här när ni kommer in. Hur går det för er? Kommer ni in? Ni ska scrolla ner och sen så ser ni det lila att det står Min röst räknas. Ni klickar på den. Och då skriver ni in er mailadress. Och så trycker ni på hjärtat om ni vill ha mer information. Och sen så trycker ni på den här party-emojin och då registreras er röst. Jag blir, om jag kommer in i riksdagen, Sveriges yngsta riksdagsledamot någonsin. Jag slår Anton, vad nu heter, ni vet den här moderaten. Jag är ungefär ett halvår yngre än honom och jag vet inte vad jag är stoltast över. Att jag skulle slå honom och bli yngst. Eller att jag inte är moderat. Men det finns också saker som inte är så kul med att vara ung. Åldersdiskrimineringen sitter överallt och finns både hos andra politiker och partier, i strukturer, via möten eller diskussioner. Som i kommunfullmäktige till exempel. Eftersom att jag är under 18 år så får inte jag stå i en talarstol. Men jag får skriva det som ska sägas i den. Så jag får inte läsa upp ett anförande, men jag får skriva ett anförande och ge det till en vuxen som läser upp det jag har sagt. Och det är också det som allt handlar om, att jag får gärna finnas, tänka och dela ut gulliga luktsudd typ mitt ungdomsförbund, men jag ska inte höra så mycket. Och det är det allt grundar sig i, alla kommentarer jag får. Allt bottnar i att jag är 17 år, tjej, och då skriver folk att jag liksom ska dö i ett terrordåd, eller att jag ska köra över som en bil, eller att jag ska få så mycket stryk att jag aldrig mer kan prata. Och det handlar om att jag ska inte liksom ta plats, jag ska inte höras. Och är det någonting som driver mig framåt så är det det. För nu ska vi fan synas på varenda affisch. Men så har vi också ett gäng i den här kampen, Sverigedemokraterna, som... Alltså de driver mig framåt så mycket och de ger mig så mycket glädje i den här kampen i att vara ung i politiken. Vi stod vid Järva politikervecka i Stockholm. Det är som Almedalsveckan fast i en stadsdel där liksom Husby, Akalla, Rinkeby ligger. Men så har vi en politikervecka där och det var alla partier var där, massor av organisationer var där, FI var där. Och så fick vi tältet bredvid SD. Alla vi kunde hamna bredvid så hamnade vi bredvid SD. Och de tyckte att det var så kul att reta oss hela den här veckan. Och speciellt mig då, för att det var kul att det stod ett barn i fristället. För att vi var ju mot barnarbete. Och de försökte alltid ha små diskussioner vid sina tält. Eller arrangera debatter. De försökte alltid få med oss i det där. Och... En dag tröttnade jag på dem. Innan hade jag känt att jag orkar inte mer om de får ha sina debatter själva. Men så ville de ha med mig i en debatt om att vara jämställdist versus feminist. Och jag förstod att det ser roligt ut. Inte bara för att de var 5 gånger så många fler än mig. Utan för att jag också var 16 och de var typ 40. Men så började den här debatten och jag frågade dem bara... Vad är skillnaden mellan jämställdist och feminist?
Vad är skillnaden på att kämpa för jämställdhet och att vara för jämställdhet? Alltså publiken tjöt av skratt. Men Rinkebyborna förstod ju alltså att SD var ett skämt. Och det var tack vare att ett barn gick upp och bara så här åt dem. Men viss åldersdiskriminering är också så rolig för att den är så uppenbar. Och jag ska berätta en grej som... Jag pratade med en person som var samordnare för ett utskott som jag var intresserad av att gå med i. Så jag frågade, vad gör ni i det här utskottet? Vad har ni för uppgifter? Och så fick jag svaret, ja alltså tänk dig Bamse. Och så tänker du att Lille Skutt och Skalman är ett peppigt gäng. Och att de gillar en fråga super super mycket. Det var då ett utskott. Och jag vet inte om alla riksdagskandidater behöver få förklarat saker för sig i Bamse-referenser. Men jag hoppas inte det, för då har vi ett problem. Vårt parti, vi utmanar. Vi utmanar genom representation. Vi har elever som driver skolpolitik, transpersoner som driver politik om transvård, brukare som driver om LSS, vi har samer som driver ursprungsbefolkningspolitik. Det här är någonting som andra partier inte har och som de blir extremt avundsjuka på att vi har. För att vi utmanar makten, vi är sylvassa, vi har tolkningsföreträde och vi förändrar på riktigt. Nu är det valår och varenda en av er behövs. Ta en sån här medlemsfolder. Stå och dela ut flygblad, det gjorde jag och Ali idag. Vi delade ut 600 stycken. Och ett tips för typ lokalavdelningar som Värmland eller Karlstad är att man sätter upp ett datum, till exempel i mars eller april, där man maxar en hel helg. Och så går man ut och delar ut flygblad, man säljer fika, man kör all in på sociala medier. Och sen så kollar man, man mejlar styrelsen@feministiskinitiativ.se och frågar hur många fler medlemmar blev vi i Värmland från det här datumet tills nu. Och då ser ni exakt hur mycket ert engagemang gör skillnad. Om hälften av de som röstade på Fi i förra valet sa till en kompis att också rösta på Fi, så hade vi varit inne i riksdagen nu. Det var så lite som saknades. Hade alla som röstat på Fi i kommunvalet röstat på oss i riksdagsvalet, så hade vi också varit inne nu. Så jag kommer säga några saker som avslutning. Och så vill jag att ni ropar klart vi kan som svar. Okej? Okay? Kan vi öppna gränserna? Klart vi kan! Kan vi komma in i riksdagen? Klart vi kan! Kan vi vinna valet? Klart vi kan! Kan ni vinna valet? Klart vi kan! Tack så jättemycket, ni är bäst!